När kommer hon? Nej, jag vet inte. Hur kan jag få ett meddelande om det inte finns någon teckning i huset? Okej, men vad står det då? Det står bara en massa ettor och nollor. Du, det ser binärt ut. Det här är ett nödrop. Vår värld är i fara. Hitta Karin Andersson. Det är min mormor. Sannolikheten att hitta andra världar som jorden där ute finns. Hallå? Vad hände? Jag gick upp till vinden och så skrev jag ett meddelande om att min mormor inte var här. Och så ringde det. Vem var det? Det stod bara okänt nummer. De sa inget, det var liksom bara ett brus. Jag spelade in det. Jag skickade till dig. Och sen efter att de hade lagt på så fick jag ett meddelande. Jag har ett program som läser av den binära koden och konverterar den till text. Slipper vi göra det? Vänta, Li. Jag skickar ett sms. Du hittar mig mellan 100 och 200. Kanske ett klockslag. De kanske menar att de ringer dig mellan 1 och 2. Ja, men det står ju inga punkter. Hur kunde det vara ett klockslag då? Och även om det skulle vara klockslag då... Då borde det ju stå något som typ 13.00 eller 14.00. Hur mycket är klockan? 10.01. Har din mormor kommit hem än? Nej, jag går tillbaka till spegeln och ser om det händer någonting mellan 1 och 2. Visst är det häftigt? Ja, det är helt otroligt. Men ändå, alltså det är någonting ändå som jag inte förstår. Varför får vi de här resultaten helt plötsligt? Men vi har gjort det här testet massor av gånger. Vi har aldrig fått så här extrema resultat. Vi kanske bara har tur för att det råkar vara midsommar. Kanske ska vara ett avstånd. Du hittar mig mellan 100 och 200 meter eller kilometer. Från vad då? Jag vet inte. Spegeln kanske.
Hej. Vad gör du för något? Inget. Men ska du vara här uppe hela dagen, eller? Nej, jag kommer strax. Ja, vi ska inte laga lite mat tillsammans? Jo, jag kommer om en minut. Ja, ja, visst. Ja. Du, pappa? Mm. Har du sett den där spegeln innan? Nej, jag tror inte det. Vad så? Är den inte lite konstig? Nej. Jag tycker den är riktigt snygg faktiskt. Kommer du sen då? Mm. Jag kanske har det. Jag tror att det är gömt i ljudet. Ljud är ju vibrationer som färdas genom luften. De här vibrationerna är som vågor. Olika ljud har olika frekvenser. Allt från 20 till 20 000 hertz. Du hittar mig mellan 100 och 200. Har du hittat något, eller? Ska jag sitta här hela dagen, eller? Du måste vara väldigt, väldigt försiktig när du leker med dockhuset. För det här är ett väldigt speciellt dockhus, förstår du? Varför det? Jo, för att tittar omkring så ser du att det är en exakt kopia av det här huset vi är i. Det är som en karta. Som en karta? Mm. Ja, om du vill gömma någonting, till exempel en skatt, så kan du ha det här dockhuset som en karta. Om jag berättar för dig att jag har gömt lite godis, till exempel någonstans, ska vi se. Där. Men hej, hallå, vad ska du? Ska inte du hjälpa till med maten? Nej, jag måste bara prata med mina. Kom om en stund. Du kan ju använda hemtelefonen. Hej. Hej. Jag satt och väntade, men ingenting hände. Amina har faktiskt hittat någonting. Vadå? Jo, mitt i allt det där bruset så hittade vi en röst. Vadå för röst? Alltså, ljudet var jättedåligt, men jag kan spela upp det för dig. Vänta. Det låter som att de säger vrid spegeln 60 grader norr. Din mobil har väl en inbyggd kompass, eller hur? Ja, jag går upp till vinden och testar att vrida spegeln och ser vad som händer. Lycka till, Lee. Hejdå. Men, åh. Du, pappa, kan jag låna din mobil? Ja, visst. Vad har hänt med din då? Kompassen funkar inte. Okej, okay. Ja, lycka där. Varsågod. Tack. Men åh, den funkar inte på din heller. Inte? Jag får kolla. Ja, vad konstigt. Men vad ska du med kompass till? Jag måste veta vad norr är. Vad norr är? Men du, lilla gumman, det är inte alltid en telefon kan hjälpa dig med sånt där. Det kanske har blivit dags att använda den här appen. Så, låt mig tänka nu. Vi kommer ju därifrån, eller hur? Och solen går ju alltid upp i väst. Öst. Precis. Så då, norr måste ligga
mellan där och där. Och du är säker på detta, eller? Ja, men hur exakt behöver det vara? Lite mer exakt än det där. Okej, vi kan vänta tills solen går ner. Då får vi lite mer exakt besked. Och alltså, vi hittar polstjärnan. Och ja, det får bli lite mörkare nu då. Och sen så drar vi liksom med någon slags lod från genom fönstret tills... Li? Hur ska vi kunna hitta 60 grader norr utan en kompass? En. Om det är norr och det där är väst, då borde det funka. Om det här är norr, då borde det där vara söder. Från norr till öst så är det 90 grader. 180 till söder. Och till väst blir det 270 grader. Mm. Och hur ska jag få gradtalen mitt emellan? Hälften av 90 är ju 45. Men behöver jag 15 grader till? Eftersom 45 delat med 3 är 15. Så borde ju detta vara 15 grader. Jag fick en bild. Men den är suddig. Jag skickar den till dig. Får jag testa? Jag ska se om jag kan göra bilden lite skarpare. Skattkarta, vet du vilka de menar? Det är en exakt kopia av det här huset. Det är som en karta. Som en karta? Ja, jag tror det. Li, var försiktig.